Göteborg Horse Show er det ikke bare hester og sprayinnredning, det er også hunder og agility. Who lets the dogs out? Og nå skal vi møte agility-hunden Jansi. Og dens eier. Agility er en hundsport der det går ut på att ta en bana med massa hinder på tid och utan fel då, så man måste göra alla hinder på ett speciellt sätt såklart. Och så precis som med ridning så får man inte vägra för många gånger för då blir man utesluten eller så vidare då. Kan du fortälla lite om hunden? Det är en border collie som heter Jannis, eller Jannis Joplin. Som är 2 år gammal, så hon är väldigt ny i den här sporten. Men hon har visat framfötterna nu. Vanlig är Jannis en jättehund. Det var lite kedligt, ska vi se om hon reagerar på lite bjeffing. Hur mycket är det dere tränar om dagen eller i uka? Jag kanske tränar ett riktigt agility-pass i veckan. Om man säger att jag åker upp till klubben och tränar, men sen så tränar man ju rätt mycket agility i vardagen, alltså tränar grejer när man är i skogen eller hemma i vardagsrummet eller så. Mm. Och då tänkte vi att nu ska vi pröva och konkurrera mot hunden. Klara? Färdiga? Det här blev lite kedligt, så vi prövar att få kart på 4 ben. Okej, jag måste innrömma att jag tror en hund klarar det lite bättre än ett människa.